håller finanshajar på att ta över bankernas utlåning. Cityakuten låser dörren för sina patienter. Nu kommer effekten av Dagmarreformen. Allt i Svar direkt. Programledare Sivert Öholm. Ja, välkomna tillbaka till Svar direkt, alltså programmet som vi sänder härifrån Studio 2 i Göteborg på tisdagskvällarna här under hösten ett tag. Och ämnena, ja, de har ni hört lite grann av, och vi ska ta upp programmet där vi kan prata mera om aktuella frågor alltså. Och det är dags för kvällens första ämne. En gud är död. Mästaren Bhagwan lägger ner sin religion och bränner sektens skrifter. Välkommen Louise Hamilton. Ja, varsågod sitt. Du kommer in rödklädd, som vi är vana att se företrädare för Bhagwan-religionen, kan man säga. Ja, man kan nästan säga vad som helst, vet du vad. Idag kan man säga vad som helst, kanske. Ja, man har länge kunnat säga vad som helst, men det har aldrig funnits något namn som man har kunnat säga så här, ja, vad är det för någonting? Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Bhagwan är mästaren. Mm. Vi ska komma tillbaka till det här. Bhagwan, ja, ni har följt de senaste dagarnas tidningsrapporter kanske, och en del bilder också i andra sammanhang där vi har följt Bhagwan, mannen som är religionsstiftare, eller var religionsstiftare för väldigt många människor. Han kom från Indien ursprungligen, flyttade över till USA, och som många människor följde, och de följde honom i röda kläder. Nu så har han helt enkelt lagt ner sin religion. Han har gjort någonting som är unikt. Den första religionsstiftaren som egentligen lägger ner sin religion. Och det här har vi följt med några bilder som vi har fått ifrån en presskonferens som han höll i USA igår. Du ska inga andra gudar hava jämte mig. Så lyder det första av 10 Guds bud. Men det är ett bud som mänskligheten har svårt att hålla sig till. Den sökande människan har skapat en mängd religioner, sekter, guldkalvar, profeter och trosuppfattningar. En av dessa är Bhagwan-rörelsen. Ledaren Bhagwan själv kommer från Indien och fick sin uppenbarelse 1953. Våren 1982 kom han till USA och startade sin egen församling i ett litet samhälle i staten Oregon. Där föreläste han om klarsynthet, vakenhet och medvetenhet. Klädde sina följeslagare i rött, döpte om dem och hängde malan, ett radhalsband med ledarens bild runt halsen. Sång och dans och meditation leder till individuell mognad. Nu upplöser han sin sekt och religion. Detta sedan hans privatsekreterare Sheila Sieverman har tagit cirka en halv miljard kronor av sektens tillgångar och försvunnit. Hon är nu eftersökt av både FBI och Interpol. I en presskonferens igår brände Bhagwan sektens skrifter och förklarade att hans religion är död och tusentals följeslagare står utan ledare. Religionen är orsak till allt ont i världen, slutade Bhagwan, medan församlingens affär har utförsäljning av sina röda kläder. Ja, den bok som brändes vid presskonferensen igår, det var den här. Rajneismens läroskrift, kan man säga, som egentligen Bhagwan nu förnekar. Louise Hamilton, du heter något annat egentligen i den här religionen? Pratiti. Hur sa du? Pratiti. Jaha, vi har väl det kanske rent av, så vi kan få det på en skylt och se hur det ser ut också. Pratiti. Det låter som något italienskt, men det är inte det. Det är sanskrit. Vad är det här för någonting, den här Bhagwan-religionen då? Eller vad var det för någonting? Ja, det är för första. Va? Det är inte så att han har lagt ner hela... Han har inte lagt ner sig själv, och det är han själv som är hjärtat i detta. Det är han själv som har hittat på en mängd meditationstekniker som är anpassade för västerländska människor, kan man säga. Det är inte så lätt att bara sätta sig ner och börja meditera när man har hela det här snurret i huvudet och man går omkring ute på gatan, man har alla de här bilderna, man ser mycket, man har ett kaos i huvudet. Och att sätta sig ner och försöka meditera så som Buddha och de här gjorde för flera tusen år sedan, som levde i ett helt annat samhälle, ett helt annat klimat. Mm. Man kan inte göra så. Men när du beskriver det så här, att det här är en religion för meditation, då kan man säga att då är det den ideala bilden utav det, och så som man skulle då, eller ni kanske då hade önskat att det skulle vara. Ja, det är så det är. Ja, så menar du att det är, ja. Och så som vi såg er, vi andra då, så var det i de här symbolerna i kläder, allting var rött, röda kläder, allt, i varje fall vad du har haft på dig, har varit i någon slags röd ton. Varför det? Det finns ju
Det finns ju en tanke bakom detta som är väldigt enkel egentligen. Därför att vad Bhagavan ville, det var alltså att göra meditationen och den visdom och den sanning som man kan hitta via meditationen tillgänglig för västerlänningar. Och då skapar han en mängd olika, vad ska jag säga, knep för att komma förbi det som han menar hindrar oss från den inre stillheten och den lugnet och den sanning som meditationen innebär. Och då reducerade han allt sammans till någon slags fyra minsta gemensamma nämnare, kan man säga. Eller fyra grundstenar. Mm, vilka var det? För att nå det här. Och det var då meditation, det är det viktigaste. Att meditera varje dag. Han gav oss också ett nytt namn. Därför att det innebär att bryta med sitt gamla liv. Och börja meditera och börja söka efter sin egen innersta sanning. Det innebär att du måste göra dig av med en hel del barlast som du har gått och dragit med. Som du har fått av folk som har velat lägga på dig någonting som du inte har hittat på själva. För att bryta med det så får du ett nytt namn. Och för att bryta med det så behöver du också ha mod att stå för dina beslut. Och som en liten övning i det modet att stå för sina beslut gentemot en omvärld som kanske då hellre vill att man ska göra vanliga saker, så hittar han på det här lilla enkla trixet med att gå i röda kläder varje dag. Mm. Så, det så enkelt var... och fungerar väldigt bra. Det där var ideologi, så att säga. Nu finns det fler Bhagavan-företrädare här. Ted Gärdestad, du var väl den som man kan säga, det var lite affischnamn, den mest kände utav svenskar som aktivt engagerade i den här religionen. Hur känns det idag då när mästaren lägger av? Jag befinner mig i upplösningstillstånd. Ja, är det så alltså, att du känner det? Nej. Är det bara vad du säger? Men Bhagavan har ju i hela sitt liv talat emot religion, organiserad religion. Ja, men han säger ju ändå att han själv upplöser nu en religion. Alltså, det blev alltså en religion av det här. Ja, som han nu upplöser. Det var mycket märkligt att det blev så. Men du sitter kvar här i röda kläder och med radbandet runt halsen och bilden ändå. Ja, jag har inte hunnit med modesvängarna än. Men ska de av nu när religionen är upplöst, eller? Jag vet inte. Det är väl upp till var och en att ha vilka kläder som... Men är det inte en religiös symbol för dig, så att säga, det här? Nej, det har aldrig varit. Kläder spelar ingen större roll. Om man har röda kläder eller blåa kläder har ingen större betydelse. För mig är det var bara ett skämt. Var hela religionen ett skämt, på något sätt? Ja, det tycker jag är det bästa sättet att beskriva den på. Men det är inte många människor som det här var viktigt för. Jo, men det är inte religionen som sådan som... Ja, men tankarna och det här som Louise nu presenterar rätt snyggt. Ja, just det, meditation. Det är ju Bhagavans, det är kärnan, kan man säga, i det Bhagavan talar om. Det är meditation. Och det har ingenting med religion att göra överhuvudtaget. Men nu har du sagt i tidningsuttalanden här i dagarna att det var rätt skönt att det här upplösningen kom. För det var en massa skumma saker som också låg i botten. Vad var det för någonting? Ja, jag känner inte till exakt alla detaljer vad som har hänt. Men vad jag har förstått då, så är det Sheila som har varit Bhagavans privatsekreterare som... Då under de 3,5 åren som Bhagavan var tyst så bildade hon en liten fasciststat, kan man säga. Och hon tillät då ingen annan komma nära Bhagavan. Så att Bhagavan själv var omedveten om det. Men hon tog en halv miljard pengar ungefär också och stack ju. Ja, det har jag också hört. 50 miljoner dollar har jag hört. Ja, det är rätt. Jag vet inte om det är sant, men det är en siffra som jag har hört. Är det något som gör anhängare besvikna, en anhängare som du är besviken när sånt här uppdagas? Jag är inte någon anhängare, men... Jag har aldrig varit intresserad av organiserad religion. Men du engagerade dig, du hade lokaler och fanns med i det här, i stort sett som ett affischnamn i Sverige. Ja, det blev så bara för att jag då var... Eller, tidigare jag höll på och var känd från radio och tv och så vidare. Mm. Så blev det ju så. Louise, det här att det nu försvann pengar och oegentligheter och sådana här saker. Är det det som gör att alltihop det här helt enkelt löser upp sig? Att det löste upp sig inifrån alltså den här
Jag tror inte man kan rörelsen. Säga att det har inte löst upp sig. Har inte rörelsen löst upp sig när ledaren säger att nu ska ni lösa upp er, jag ska inte vara mästare längre. Nej, det har han inte sagt. Ja, jag har ett citat av honom här där han säger han har inte sagt att han inte ska vara mästare, han har sagt att han inte är någon profet och inte någon frälsare. Jag är inte er ledare, ni är inte mina lärjungar. Kommer ni, är det så att du ska följa honom ändå? Så att han har inte sagt att, att vi inte är hans lärjungar. Han har sagt att vi inte är hans följeslagare. Va? Att vi inte är till för att lyda honom. Va? Utan han, vad han har brutit sönder är en yttre struktur. Va? Det som finns i den där lilla boken och som har varit väldigt konstigt. Alltså, det är en slags beskrivning av en kyrka. Med vissa sorters präster. Mm. I den boken så står det beskrivet hur begravningar ska gå till, hur bröllop ska gå till, hur, vilken sorts präster som får förrätta begravningar. Där blir det plötsligt en religion utav det. Där har du en kyrka, va? Ska vi fråga, vi har i Stockholmsstudion Leste Wikström med oss. Du har hört det här samtalet nu och sett de här rapporterna om en religion som då har lösts upp av sin ledare. Du har forskat om nyreligiösa rörelser som vi brukar kalla det här. Hur reagerar du på det här? Ja, precis som det verkar av samtalet nere i Göteborg så är jag inte riktigt säker på vad det är som är upplöst riktigt. Man undrar ju till exempel om Bhagwan tar avstånd från allt vad som har stått i de här skrifterna som han har bränt. Det är ju en väldigt avgörande fråga. Det kan jag svara på. Ja, vad säger du? Det som han tar avstånd ifrån det är det organiserade, det som är en slags beskrivning av en yttre struktur. Det är bara den lilla som är bränd, det är bara det som han har tagit avstånd ifrån. Och det tog han avstånd ifrån redan när den gjordes. Mm. Därför att det året som den kom ut så berättade Sheila för den församlade menigheten att Bhagwan var inte intresserad av det som stod i den där boken. Och hon hade fått arbeta för att få honom att läsa den överhuvudtaget. Och han, med argument som, men det är din religion. Mm. Och det här gjorde hon säger att han inte vill vara någon frälsare, att han inte är någon messia. Så att ni då, jag är bara er vän så att säga. Lester, är det så att, är det typiskt det här för den här typen av religiösa rörelser? Att det helt enkelt till slut blir svårigheter och oklarheter. Vi har ju alltså svårt att reda ut vad det till och med egentligen är som har hänt fast han själv går ut och avlivar sin egen så kallade religion. Ja, det dröjer väl länge innan vi riktigt får klarhet i vad det är som har hänt. Att det är någon form av maktkamp som har ägt rum pågått kanske ganska länge är ju uppenbart. Och Bhagwan talar ju rätt mycket om det här med att skaffa sig makt och inflytande och pengar och rikedom och sådär. Är det vanligt det här för den här typen av religiösa rörelser att man just skaffar sig pengar, att man skaffar sig anhängare som på olika sätt ska samla ihop pengar och på det sättet skapa rikedom och makt så att säga via pengar? Ja, det skulle jag nog vilja påstå att i flera rörelser är så att det samlas väldigt mycket pengar i toppen på rörelserna. Däremot är det inte säkert att man har så mycket nere på basplanet. Men i toppen finns det otroliga summor. Handlar det om att man lurar människor in i sådana här regioner och på det sättet alltså lurar av människor pengar? Ja, det är en svår fråga att svara på. Många upplever väl att de får en viss hjälp här i början. Det som vi hörde att det är vissa meditationsövningar, vissa terapiövningar och sådär. Och det är ju många som får en viss hjälp genom den typen av övningar. Och har man då upplevt att man har fått hjälp i en viss situation så är det lätt att man sen fortsätter också oavsett vad den mästare eller guru, svami, vad han nu kallas, i det fallet då Bhagwan. Ja, där skulle man ju undra man ju då, kommer han att förneka att han är Bhagwan också då? Det är ju inte hans dopnamn precis. Bhagwan betyder ju Gud, den gudomlige. Förnekar han det nu också, att han är Bhagwan? Vad tror du, Louise Hamilton, om det? Nej, det tror jag inte. Han kommer ju alltså inte att förneka sig själv ju, på det sättet, men han förnekar ju sin ledarroll, va? Ja, han förnekar alltså den fascistoida strukturen och det tycker jag han gör rätt i. Ja, men är det, ja, det låter ju rimligt i sig, men är det rimligt då att fortsätta att följa honom? Tänker du fortsätta att vara en Bhagwan-lärjunge så att säga? Ja. Det gör du ändå? Ja. Trots att han säger att han inte vill ha några lärjunge? Ja, men det säger han inte. Det är din tolkning och jag har alltså sett samma telegram som du och det står inte att han inte vill ha några lärjungar nu. Ja, okej. Men det är ju ändå så att den här typen då utav uppställning på en ledare, när ledaren nu går ut på det här dramatiska sättet, det kan ju innebära då chock för många eller en väldigt besvikelse för många människor ändå. En chock innebär det ju. Visst även är det en chock? Dig? Ja, det är klart att det är en chock, snälla du, när Sheila tar 50 miljoner dollar och försvinner. Va? Om hon nu har gjort det. Va? Ja.
Och när han alltså bränner böcker och men det är klart det är en chock. Mm. Visst är det ingen risk att han tänker förena sig med Shira och de här 50 miljonerna dollar? Man vet ju ingenting, va? Det finns ju ingen möjlighet för mig att säga vad som kommer hända i framtiden. Men så länge som det här som han pratar om, så länge som det fungerar, så länge som jag får ut någonting av varje steg som jag tar när jag gör som han säger, va? Så länge fortsätter. Ja, till sist Ester Wikström, de här nyreligiösa rörelserna som vi talar om, kan man se något tecken på att de har avstannat i aktivitet eller i möjlighet att vinna nya anhängare? Är det här ett tecken i tiden på att man har nått kulmen i intresset för nyreligiösa rörelser? Nej, det tror jag inte. En del rörelser försvinner, men det kommer nya. Och jag tror inte att man kan se något tecken på att det avstannar. Intresset för de här rörelserna kommer att fortsätta att vara aktuellt, men i nya former kanske? Ja, det tror jag. Och det här att man ibland är religion och ibland inte religion, det gör det lite svårt att veta vad det här är för någonting. Många av de här rörelserna rör sig i gränsområdet mellan religion och terapeutiska övningar. Och det är inte alltid så lätt att veta. Att Bhagwan lanserade det här som en religion 1981 när han kom till USA har ju att göra med att det var ett sätt att få uppehållstillstånd för honom. Nu har han vad jag vet fått det och då kan han upplösa den här religionen. Tack så mycket Ester Wikström och tack så mycket Louise. Är det dags att ta av röda kappan? Tack så. Jag vet inte. Tack. Ja. Efter detta dags för kvällens andra. Cityakuten låser dörren för sina patienter. Nu kommer effekten av Dagmar-reformen. Välkommen hit, Hannes Lönnberg. Tackar. Varsågod. Ja, Dagmar-reformen, ja. Det är ju inte så länge sedan Dagmar hade födelsedag, eller namnsdag var det naturligtvis. Hon hade födelsedag också. Namnsdag hade Dagmar i almanackan och födelsedag kan man väl nästan säga för den reform på sjukvårdens område som har varit något av de mest diskuterade inom vårdområdet de sista två åren kan man väl säga. Utan att överdriva i varje fall. Och sen nyår så fungerar den här reformen. Sen alltså 1985 års början fungerar Dagmar-reformen. Den som skulle reglera sjukvården på ett annat sätt än vad vi dittills var vana vid. För bara ett par dagar sedan i Göteborg så fick man en påminnelse om det här. Genom att i tidningarna läsa en annons. Det var Cityakuten som annonserade. Och man sa, nu kan vi inte ta emot fler patienter. Vi måste stänga varje dag klockan 4 istället för klockan 3 istället för klockan 7 på kvällen. 4 timmar alltså mindre. Och det beror på att man får helt enkelt inte, trots att man har kapacitet, ta emot mer än 60 000 patienter. Det taket håller man på att slå i nu. Vi besökte Cityakuten och tittade hur det stod till där nere. 60. Snabb och personlig service är en av tankarna bakom Cityakuten i Göteborg. Ett av de privata initiativ inom sjukvården som kommit fram de senaste åren. På anslag och i tidningsannonser går nu ledningen för Cityakuten ut och berättar att man tvingas minska på öppettiderna. Och det är sjukvårdsstyrelsens fel, hävdar man. I förhandlingar med sjukvårdsstyrelsen fick Cityakuten tillstånd till 60 000 patientbesök 85. Nu är man strax där och eftersom den kvoten inte ökas drar man nu ner på öppettiderna. Vad tycker du om de nya öppettiderna här på Cityakuten? Jag tycker att det är fel för den som arbetar och skulle kunna behöva tillfällig läkarvård. Va? Då ska den kunna ha möjlighet att kunna komma efter sitt arbete. Inte jag skulle behöva bli sjukskriven eller gå på arbetstiden. Är kommunens fel då att man får sådana här öppettider? Kommunens fel, jag vet inte. Man är väl hemvist att det är Sahlgrenska eller Östra. Det är väl så de vill ha det. Jo, jag tycker att det är synd att de har kortat av det istället för att utöka det. Vem ser felet då att det blir så? Ja, det vet vi inte, men någonstans är det fel. Jag tycker att de inte ska skränka in på tiderna utan de kan gärna öka lite istället för att det här verkar ju bra. Det går ju snabbt och slipper att vänta länge och så. Det är ju det folk vill. Tror du att det är som de säger att det är Göteborg kommun som stoppar det här? Ja, det tror jag nog. Vad tror du är orsaken till att
Göteborg kommun då skulle ha den inställningen? Ja, det beror väl på de politikerna som styr att de kanske... Det här är ju en bra grej, va? Det är väl ingenting som de har hittat på själva, utan det här kommer ju från mina privat initiativ. Och det är ju inte så lyckligt i allas ögon kanske. Ja, Anders Lundberg, det handlade ju väldigt mycket i den här diskussionen om Dagmar, om just alternativa vårdmöjligheter då, om vi skulle privatisera eller inte privatisera, ungefär som den här patienten var inne på. Har ni misslyckats med Dagmar? Nej, det tycker jag inte. Och din beskrivning tycker jag inte heller är korrekt, va? Det var en debatt som kom av Dagmar, efter Dagmar, om man skulle, en privatiseringsdebatt eller inte. Men de här som man pratar om, människorna, fritidspraktikerna, så här, det är läkare som jobbar på heltid inom den offentliga vården, hos landstingen och kommunerna, och sen på sin fritid har egen, så att säga, mottagning. Av de pengar vi avtalade om, som var ungefär 11,5 miljarder, så rörde det 80 miljoner. Va? Mm. Så det kan inte varit en stor fråga. Utan Dagmar hade lite andra syften, och det gäller att fördela sjukvården över landet på ett rättvist sätt. Mm. Det tidigare sjukvårdssystemet, ersättningssystemet, som Försäkringskassan betalade ut till landstingen och till privatpraktikerna, gick per prestation, per läkarbesök. Och då de län, glesbygdslän, som inte hade läkare, de kunde självklart inte få några pengar. Medan då storstäderna som hade många läkare fick mängder av pengar. Och det var ett vällovligt syfte att helt enkelt fördela läkare till de, kan jag säga, norrländska glesbygderna i första hand. Ja, precis. Jämfört med storstäderna som hade gått om läkare. Ja. Men då blev effekten här. Nu har vi chefen för Cityakuten här i Göteborg som hävdar att det här är en effekt. Vad vill du då säga till den politiska företrädaren för den här reformen? Ja, jag är för första inte så övertygad om att våran inskränkning är en omedelbar konsekvens av Dagmaruppgörelsen i och för sig. Dagmaruppgörelsen har ju, det är ju Dagmaruppgörelsen i sig som i och för sig möjliggjorde oss, för oss att teckna de här vårdavtalen som vi har gjort både i Göteborg och Stockholm. Vad jag däremot skulle vilja fråga Anders här, det är ju hur kommer det sig att, eller rätt sagt, när det gäller Cityakuten i Göteborg så kom verksamheten alltså igång efter det att Dagmaruppgörelsen var gjord och den fördelning, extra tilldelning av pengar som de stora kommunerna fick, den kom alltså inte Göteborg till del, därför att vi kom så att säga i skarven, vi kom för sent. Kunde man inte ha på något sätt kompenserat Göteborg för den saken? Då hade vi alltså inte fått det här problemet som vi idag har i Göteborg. Men problemet att kontrollera en gång till, vad det handlar om är att ni har idag möjlighet att ta emot 60 000 patienter, eller ni får ta emot ja, 70 har vi lyckats förhandla oss upp till. Jaha, så det skiljer från den annons ni hade ute häromdagen där det står 60 då? Ja, cirka 60 står. Ja. Och det är 70 000 alltså? De har alltså gått med på att cirka 70 000 ja. Är cirka 60 000. Men i verkligheten har ni möjlighet att kunna ta emot betydligt fler? Ja, uppåt 90. Om vi skulle, så att säga, om vi skulle ha kört vidare utan inskränkningar så hade det blivit uppåt 90 detta år. Och här blev det alltså inskränkningar? Ja, för det första, svara på frågan som Svante ställde, så är, kan man ju säga det, att det är korrekt, va? De här inskränkningarna för Cityakuten kunde mycket väl kommit utan Dagmar, va? De här pengarna. Och där har vi knuten med Dagmar. Idag har vi gjort om de här prestationsersättningarna till invånarbidrag. Och i Göteborg idag får man ungefär 1380 kronor, 1400 kronor per invånare och år. Men i Norrland får man fortfarande bara ungefär 1100, va, från staten. Mm. Och det tar några år innan det här växer i kapp. Och därför är det inte i första hand Göteborg, Stockholm och Malmö som ska ha mer pengar, eftersom de andra fortfarande får mindre. Ja, men frågan är om man ska minska läkarservicen just i Stockholm, Göteborg och Malmö för att kunna lösa det här. Och det var ju försöket, men det misslyckades ju eftersom det inte blev fler läkare i Norrland. Jo, det har det ju blivit. Visst har det blivit det. Vi har en fråga från en patient här, men det kanske handlar mer om jag det. Jag representerar sjukgymnasten, privatpraktiserande sjukgymnast. Mm. Och jag skulle vilja fråga dig varför vi överhuvudtaget drogs med i Dagmar. Det är en brist på sjukgymnaster i hela Sverige. Väntetiderna går upp emot flera månader, ibland upp till ett halvår. Mm. Kan vi, okej, vi kan ta den här frågan om sjukgymnasterna också, som är inne i det här, att man då reglerar helt enkelt hur många vårdbesök eller vårdtillfällen det ska finnas. Just det. Vi har tittat nu på de första siffrorna, de här första 5 månaderna i år, vad som har hänt med privatvården, om Dagmar verkligen har, så att säga, minskat den eller inte. Och vi har den största ökningen någonsin på vad det gäller privatläkare. De har ökat med 10% på 5 månader. Sjukgymnasterna ökar
var 1984 5 000 i landet. De kommer 85 var 5 600. Och de privata sjukgymnastbesöken, de ökar med 5% i år. Men vilka siffror talar du om då? Riksförsäkringsverket har gått ut med olika siffror. Vi ser inte om sjukgymnasterna, men om vi går tillbaka då till läkarna här. Så säger man att de privatpraktiserande läkarna, de har minskat med 115 stycken som Riksförsäkringsverket har tagit fram. Du har läst på lite dåligt. Ja. Därför att vad de, för det första redovisar de lite olika saker. Va? Tidigare när vi hade det systemet som fanns innan, då kunde man vara ansluten till Försäkringskassan utan att ha någon verksamhet, det vill säga inte jobba. Va? Där hade du mängder av gamla läkare som var pensionärer som inte hade verksamhet och så vidare. Men tittar vi på verksamheten så var ett av syftena också med Dagmar att få bort de som har väldigt liten verksamhet, för de kostar för mycket administration och de går inte att använda som en samhällsresurs. Utan den enda resursen du kan mäta det är antalet patientbesök i privatvård. Ja, vill du förneka att Riksförsäkringsverkets siffror då, som ju är en opartisk myndighet får vi väl ändå säga här, det är en minskning med 115 privatpraktiker sen 84-85? Nej, därför att alla politiska partier, då menar jag faktiskt alla utom VPK som inte vill ha privatpraktiker. Men vad alla har pratat om att de som man vill gynna, det är de som är heltidsprivatläkare, va? I första hand. Mm. Vad den, men även de har ju minskat. Nej, de har ökat med 10% på ett år. Där har tydligen departementet och Riksförsäkringsverket olika uppfattningar. Nej. Men de, de har ökat i glesbygd med 15%, så där är ökningen snabbast. Uppgiften om, vill du påstå då alltså att i glesbygden har Dagmarreformen då lett till att ni skulle i verkligheten ha ökat? Ja, det är försiktigt ännu. 1982 fanns det 590 heltidspraktiker i landet. 610 och 83, 630 och 84. Och så på de första 5 månaderna i år så har de ökat till 690. Vi ska ställa fler frågor. Jag heter Dan Fiber. Jag skulle vilja fråga. Jag tycker det är ganska otroligt att 1985 att man överhuvudtaget talar om en kvotering av patienter i Sverige. Att en sak som när man idag sitter med facit i handen, när vi svenskar verkligen tycker om den här typen av sjukvård som cityakuten är, att det plötsligt förbjuds och kvoteras. Jag har inte förbjudit någon cityakut. Och jag kan inte uttala mig lokalt här i Göteborg, men vad jag har förstått, jag har ju pratat med Göteborg tidigare idag och Svante Bärens har redan här talat om att man har fått 10 000 besök till. Så är man öppen för att tala om detta. Men huvudfrågan då, själva kvoteringen, denna, att man bestämmer det här antalet, vad är det du ville ha svar på? Vi bestämmer inget antal, utan det är upp till förhandlingar mellan läkarna och den lokala sjukvårdshuvudmannen om hur många privatläkare man vill ha. Svante? Jo, det är så här att det avtal som vi har nu, det baserades alltså på den verksamhet vi hade under 1984. Under 1984 så var vi igång i 9,5 månader. Under de 9,5 månaderna hade vi 51 000 patienter. Extrapolerar man det till helt driftsår så blir det ungefär 65 000 patienter. Och det var det som låg till botten för avtalet på cirka 60 000 patienter. Sen har Cityakuten fått en fullkomligt absurd popularitet. Vi har alltså haft så oerhört mycket mer patienter än vad vi kunde prognostisera. Men är det inte så att man måste då i ärlighetens namn tala om en kvotering, eftersom ni säger själva i annonsen att ni inte kan ta emot fler? Då innebär att man måste dra ner och stänga, och det gör ni ju också. Ja, vi är tvungna att dra ner och stänga, men vi har andra sidan skrivit under ett avtal med kommunen. Ja. Men de får ju ta emot fler, va? Frågan är om de ska ha pengar från kommunen. Om de tar emot fler, vad blir resultatet då? Ja, det vet jag inte. De får ju förhandla här nere om de vill ha fler besök som kommunen betalar, va? Men om de vill ta patienter som betalar för sig själva så kan de naturligtvis göra det. Vad skulle det kosta om man skulle ta emot sådana personer som inte får betalt via Försäkringskassan? Ja, det skulle kosta drygt 200 kronor per besök, och kommunen har alltså erbjudit oss att göra detta som en nödlösning. Och det kan ju naturligtvis tänkas. Vi utesluter naturligtvis inte möjligheten. Istället för de 50 kronor per besök som det nu är. Ja. Men blir det inte då så att vården i verkligheten blir plånboksstyrd istället? Om man ska använda sånt? Jo, men allting i Sverige är plånboksstyrt i den meningen att ingen vill ha högre kommunalskatt, högre statsskatt. Och jag menar, all sjukvård är budgetstyrd. Och alla är överens om att vi måste ha en viss styrning vilka sjukvårdsområden som vi ska gynna och inte gynna. Och alla partier bekänner sig till två principer. Den ena om det fria läkarvalet och den andra är rätten till läkare. När de här korsar varandra, kommer i konflikt, då har vi valt att den som gäller rätten till läkare, den är mer fundamental än rätten att välja läkare. Därför att det finns många människor i Sverige som inte har läkare. Du pratar om principer hit och dit och du talar om siffror. Men vad jag tycker skulle vara väldigt intressant att veta är,
Vem har vunnit på Dagmarreformen egentligen? Vilka patienter har vunnit på den här reformen? Vilka patienter har fått en bättre vård? Ja, det är på flera sätt. För det första, de som har fått nya läkare till sig. Bland annat då i Norrbotten har kommit privatpraktiker, vilket inte har funnits där förut. Och de är säkert väldigt nöjda. Va? Det andra är att sjukvården faktiskt har effektiviserats. Prestationerna, alltså antalet sjukvårdsbesök, läkarbesök, fortsätter stiga. Men kostnaderna stiger inte lika mycket. Och det känner alla på i Sverige. Jo, men Anders Lundberg, är det verkligen sanning när du säger här att det har kommit ett antal läkare till glesbygden? Du och alla vi andra kunde alldeles i förra veckan följa reportage från Västerbottens inland med en uppretad partikollega till dig som menar att detta kan inte få fortsätta. Det har ju inte kommit några läkare. Du sitter ju och bluffar de här siffrorna. Nej, den partikollegan i det programmet sa att Dagmar är en första hjälp på vägen, men det har inte löst problemet. Och det finns men du säger ju att det har kommit. Du framställer det som att problemet är löst. Ja. Det är det ju inte. Nej, det gör jag inte. Jag säger att det har börjat komma. Jag säger att ökningstakten för glesbygden är större än för övriga landet. Men det tar flera år och det Dagmar är inte det enda svaret. Men de ska betala, även om de inte har läkare, tänk på det, så har de sjuksköterskor och andra att betala löner för. Men det var just på grund av att de inte hade läkare som de inte fick någon ersättning. Men löstes detta genom att man fick stänga klockan 3 på Cityakuten till exempel i storstaden Göteborg? Det är en fråga faktiskt som avgörs lokalt här. Va? Det är inte vi som avgör den frågan. Vi kan ju vara alla ganska eniga om att... Och det är för mig totalt obegripligt att man hindrar den billigaste formen av sjukvård som finns. Ja, jag har ingen anledning att hindra någon billig sjukvård. Det har jag inte. Vad du menar med det här är att, menar du att det här skulle vara ett billigare sätt? Privat vård är ju billigare än offentlig vård. Det finns ju ett antal olika utredningar som pekar på det. Och för mig är det totalt obegripligt att man då på något sätt ska försöka hindra privatpraktiker och tvinga alla människor till vård inom den där offentliga sektorn. Där kommer vi in på ytterligare ett helt ämne om det här, om privatiseringsdebatt som vi inte har tid att ta ikväll. Men Anders Lundberg, till sist, är det kanske i ärlighetens namn så att vi är på väg in här med den här reformen också då så att in i ett system där vi rent av ransonerar vårdtillfällena? För det första, privatvården ökar mer än någonsin. Det är första gången de ökar. Va? Tidigare åren från 75 och framåt så har den minskat varje år. Nu ökar det. Vårdprestationerna, besöken, såväl offentlig som privatvård, ökar totalt sett fortfarande. Va? Det finns alltså ingen minskning, inga neddragningar på sjukvården. Ransonering är värst för de som inte har några läkare alls. Va? Och det är vårt första och viktigaste uppgift att lösa. Tack för att du kom in. Tack. Och därmed dags för vårt tredje ämne. Den gamle ockraren lever men byter skepnad. Håller finanshajar på att ta över bankernas utlåning? Välkommen hit, Bengt K. Johansson. Varsågod. Från finansdepartementet där man sysslar med mycket pengar, vad jag kan förstå. Och talar om för bankerna om de ska låna ut pengar och hur mycket de ska låna ut. Jag kanske inte om, men i varje fall så har ni regler för hur mycket de får låna ut. Inte och vi precis med Riksbanken. Ja, men ni ligger väl liksom lite grann där bakom och styr det här. Nu tänkte vi visa dig hur det kan gå till i verkligheten när man har lite privatkärvt med ekonomin och just behöver låna pengar. Det här har vi försökt framställa på det här sättet. God morgon och välkomna. Man måste ha pengar. Måste få låna. Måste få låna. Vill inte sälja båten. Måste låna. Nej. Vill inte sälja båten fast jag har förköpt mig och måste låna pengar. Det här då? Låna ikväll. Jag försöker hinna, ja, hallå. Jag skulle behöva låna 10 000.
Ja, det skulle kunna gå. Vad är det för säkerhet du har att erbjuda? Jag har fast anställning. Oj då, ja. Är det det enda? Ja. Har du någon bil? Nej, men jag har båt. Det är faktiskt därför jag ringer. Så den är inte slutbetald då? Nej, jag måste ha ut 10 000 ihop med lite andra saker, kontokort och sånt där, du vet. Men det är båten som är liksom ja, det viktiga. Ta med papperna på båten och krediten. Så jag kan tänka mig att vi har någon sorts leasing av båten eller ta båten som säkerhet eftersom det enda du har. Hur är det med räntor då? Ja, det törs jag inte säga på telefon. Kom upp här så får vi se. Du har adressen i annonserna. Hallå? Ja, hej. Jag har sett din annons i tidningen. Ja? Lån på dagen. Ja, det brukar vi ordna. Har du lånat här förut? Nej. Har du fast jobb då? Ja, det har jag. Men hur mycket är räntan? Ja, du, vi har en fast kostnad på uppläggning och ränta på 350 för varje tusen. Jaha, och hur högt upp får jag låna? Ja, det beror på hur mycket du tjänar och det äger något och så. Det är svårt att säga nu. Det måste vi låta vår dator titta på. Kan jag få komma ner? Var är det någonstans? Kan vi snacka igenom det här? Ja, vi tar det här på telefon, va? Du får ge mig namn och personnummer så ringer vi upp dig. Exekutiva finans. Ja, hej. Jag har sett annonsen och behöver låna pengar. Ja, då ska vi se. Vad heter du? Ja, jag ringer från jobbet. Det är lite svårt. Kan jag bara få fråga lite först om villkoren? Ja, visst. Ja, säg du lånar 3000 på dagen här, då har vi en fast kostnad på 325 som vi drar vid utbetalningen. Om vi lägger upp det på 6 månader blir det 615 i månaden. Mm. Ja, vad häftigt. Jag har sett ni bjuder på kaffe också, det står i annonsen. Ja, visst. Men vi måste checka det först innan du får komma hit i adressen hit. Alltså. Så du får återkomma i telefon hemifrån eller så vi kan ringa tillbaka till det, okej? Okay? Ja, alla de här samtalen är alldeles verkliga. Även om vi har skrivit ner dem och gjort om dem lite grann. Så här gick det till och så här går det till. Och den här annonserna som vi talar om, jag tror att ingen av er som tittar nu har kunnat undgå dem i våra tidningars helgnummer. Elisabella Jonasson, du har andra erfarenheter själv. Ja, det stämmer. Det är som vi såg här nu så ringde vi på sån här annons och blev hänvisade då till en adress. Och vi gick upp och skrev på. Och jag ansökte om ett lån och sedan då skulle de ta de sedvanliga upplysningarna då. Och vi skulle få besked inom 2 dagar. Och först gick det en vecka och så fick vi besked att det var godkänt. Och sedan så skulle vi komma upp igen och då ville de ha fotolegitimation. Och vi undrade naturligtvis varför, men då sa de att det behövs ju och då tyckte man att det ska väl vara så. Vi lämnade det här fotolegitimationet och så åkte vi hem igen. Och sen fick vi besked senare att vi skulle mötas inne på banken i stan och få ut de här pengarna. Men då var det sagt från början att vi skulle skicka en postväxel hem på den här summan. Men den kom aldrig. För vi sa att vi kan inte åka in till stan för vi ska resa bort så tyvärr. Men postväxeln kan skickas hem. Men den kom aldrig som sagt. Och då så började vi undersöka då. Då visade det sig att det här bolaget då var ju inte registrerat överhuvudtaget. Då gick vi vidare och kom till det ursprungliga finansbolaget då. Som hade handlagt det här och som skulle skicka postväxeln. Så de fick ordna upp det här. Vi fick ju våra pengar men strax därefter kom det ett kravbrev på 2000 kronor som skulle vara provision då till det första finansbolaget. Vilket aldrig var överenskommet från början. För de som skulle hjälpa er att förmedla det här lånet, förutom att ni skulle få lånet och betala vanlig ränta så skulle ni dessutom betala 2000 utöver det, ja. Som en extra provision. En extra kostnad. Provision, ja. Ganska dyrt lån. Det är ganska dyrt, ja. Vill du tala om hur mycket det var? Det handlar om 15 000. Från början? Ja. 17 000 plus då en ränta på? Ja, en ränta då på 28%. Så bestred vi ju detta och raskt kom det ju 2 kravbrev igen hem då på ytterligare på de här 2 000 kronorna som inte var attesterade heller. Utan bara krav hela tiden. Och naturligtvis är det väldigt lätt att skrämma upp folk på det viset. Och springer iväg och betala. Bengt K. Johansson som är statssekreterare i Finansdepartementet är naturligtvis inte personligen ansvarig för det här. Det är ingen som ska ställa ett ansvar för. Men vet du om att det går till så här? Det är egentligen den fråga vi skulle vilja ställa. Jag vet att det finns en grå lånemarknad, ja. Ja, den här kan man väl nästan säga är svart rent av. Ja, att utnyttja någons trångmål får man väl beteckna så som en svart verksamhet, ja. Nu sa du det här ordet trångmål och det finns ju i lagen, i det som vi i allmänhet kallar för ocker. Mm.
den gamla ockerparagrafen det här, man talar om att någon var procentare och ockrare. Ja, som jag minns i alla fall när man pratar om det här under studietid och annat, då handlar det om räntor på en 30% någonstans. Då börjar det lukta farligt nära ocker, eller hur? Ja, vi kan ju ha ett rättsmedvetande själva och tycka att det är ocker när man får betala sådana här räntor. Ja, men kan vi inte vara överens om ungefär den typen av minnesbild? Att när ocker verkligen fanns i finansvärlden på allvar, så att säga, då handlar det om räntor mellan 30% och 40% någonstans. Ja, på den tiden, ja. När räntorna kanske låg kring 3-5%, ja. Mm. Det är riktigt. Och det här som vi nu talar om, alltså, det är då små finansbolag som ligger väldigt långt ut i marginalerna. Skulle inte vilja kalla dem för finansbolag, men lånefirmor eller ja, procentare, varför inte? Ja, varför inte? Ja, hur det är egentligen alltså, när det blir finansbolag som vi kan kalla finansbolag. Det kan vi se i ett litet reportage som vi har sammanställt för att se hur marknaden ser ut. När den berömda inflationen gör att finansministern och riksbankschefen drar åt bankernas möjligheter att låna ut pengar till allmänheten, då växer de upp som svampar ur jorden, de så kallade lånehajarna. I varje dagstidning finns spalter med annonser om lån utan krav på borgen eller säkerhet. Förr kallades de också för ockrare. Och fortfarande finns ockerparagrafen kvar i lagboken. Men man kan kallt konstatera att ingen fälls för ocker, trots att det förekommer utlåning med räntor på flera 100%. Att låna ut pengar till hög ränta är inte olagligt, om inte den som lånar ut pengar medvetet utnyttjar låntagarens trångmål, lättsinne eller oförstånd. Så står det i lagen. Långivning är alltså helt fri i Sverige. Och det är först när verksamheten omfattar mer än 10 miljoner kronor om år som samhället får någon som helst kontroll över verksamheten. Då genom finansbolagslagen. Det finns 215 registrerade finansbolag i landet. Hur många oregistrerade utlånare det finns, det vet ingen. Bankerna kontrollerar några av de största finansbolagen och på det viset 80% av marknaden. Men även bankernas finansbolag finns med indirekt i den grå utlåningen. För att undvika att nå upp till den kritiska 10 miljoner kronors gränsen säljer lånehajarna sina lån till finansbolagen. Bankinspektionen är mycket kritisk till den här verksamheten och har i ett etikbrev till banken och finansbolagen krävt en skärpning. Hur mycket omsätts då på den grå lånemarknaden? Ja, det vet ingen. Men att gissa 20 miljarder kronor är en gissning lika god som någon annan. Det handlar om enorma summor pengar. Vad gissar ni i departementet här? För ni måste ju också gissa på det här området. Jag tror att det här är för mycket tilltaget. Så stora summor rör sig inte på den, ska jag säga, den här marknaden. Ja, men nu talar vi om även de finansbolag som är under bankinspektionen. Om man tar med leasing och motsvarande verksamhet som finansbolagen bedriver, då är det det och mer till, ja. Mm. Men det här vill väl ni ha kontroll över? Ja, vi har kontroll över finansbolagen. De som är etablerade, som är, ska jag säga, döttrar till de stora bankerna. Eller som har en ganska omfattande verksamhet och tillgångar på mer än 10 miljoner. Mm. Där finns en särskild lagstiftning för de finansbolagen. Och den kan man så att säga då kontrollera. Men de här de som vi talade om i början, alltså de som vi visade i vår lånsökarfilm här, de har ni ingen kontroll? Nej, vi har kontroll över de större finansbolagen och de kan man till och med förbjuda sig att utöva sin verksamhet. De andra kan man säga att de kommer man inte riktigt åt, nej. Vad tycker du att räntesatser bör ligga för hederliga sådana finansbolag då? De som Bankinspektionen kontrollerar och som du och andra politiker med politiska beslut ändå ska ge styrningsdirektiv? Man kan väl beskriva kanske ungefär var de ligger. Då får väl de kanske betala när de själva lånar upp pengar 16-17%. Sen så vill de då ha pengar för den risk de tar. För de har ju kreditförluster och det kanske motsvarar då en 5-6%. Det är olika för olika verksamhet. Och sen så ska de då ha för sina kostnader och för kreditupplysningar och liknande. Och då hamnar det ganska lätt mellan, ska jag säga, 25-30%. Då kan man inte säga att det är ocker, därför att då är det i stort sett de kostnader som det här företaget har. Så att när man kommer upp i 70% som några godkända finansbolag har varit i, då tycker ju även du att det är orimligt? Ja, det börjar väl. Ja, vi har Bo Lönn här,
som är bankman själv. Vad menar ni i banken att man kan göra? Nej, det har ju blivit så här i och med att man har reglerat bankerna så starkt som man gör idag. Och så låter man de här avarterna få leva vidare. Och även om det då är mindre än vad du tror då, Sten, så är ju läget sådant att vi har möjligheter på ett mycket bättre sätt att förse människor med krediter. Och inte alls med de här räntetaken på något vis. Men är det att ni som banker alltså inte skulle behöva gå upp i sådana här räntor än som finansinstituten gör? Nej, vi gör inte det. Vi ligger kanske högst på 17-18%. Ja, men ni säger ju nej när vi kommer och vill låna. Ja, på grund av att man har reglerat bankerna så hårt sedan 30 år tillbaka. Man kan kontrollera bankerna och när man gör det så växer helt andra marknader upp. Och jag menar att man borde egentligen ha förtroende för bankerna att kunna ta det här ansvaret. Det har funnits i marknaden i Första Sparbanken 175 år. Och vi har det ansvaret. Avreglera oss, liberalisera oss och håll kontroll på avarterna. Så ska man slippa det här. Ja, det är en utmaning. Ja, vi har avreglerat bankerna. Vi har avvecklat den likviditetskvoter som fanns tidigare. Ja, men de får inte låna ut... Man får inte öka sin utlåning i väldigt snabb takt, nej. Är det stor risk att det blir ändå svårare att låna pengar i bankerna i... De kreditåtstramningar som väntas eller åtstramningar som väntas. Det här har samband då med att om bankerna skulle expandera sin utlåning väldigt mycket så leder det ju till att man får igång inflationen igen eftersom då räcker inte de resurser som vi har till för alla som vill låna. Ja, men det är ju så här, om bankerna säger nej och ni säger till bankerna ni får inte fortsätta låna ut och vi behöver låna mer pengar eftersom vi är ju inne i en ekonomi som vi har vant oss vid en viss standard, då hamnar vi ju där. Där du hamnade, var det ungefär så det gick till? Ni behöver alltså... Sedan de här kontrollerade finansbolagen har ju sin tur killar ute på marknaden som är ute och värvar då låntagare. Så att det sprider ju sig väldigt fart. Blir ju större och större. Orsaken var alltså ett nej i en vanlig bank här? Ja, naturligtvis. Det var det. Är det det du borde mena? Alltså att ni borde kunna få säga ja oftare och inte kan säga ja? Ja, jag tycker det är självklart alltså att vi borde kunna göra. Vi kan ju det här. Vi har ju en personal som är utbildad. Vi har funnits med länge och vi har ett stort ansvar för våra kunder. Så jag menar det vore naturligt i det här läget att vi fick ta hand om det. En annan bankman finns här. Ja, och det är ju så att verkligheten är att bankernas andel har minskat. Från 40-talet var det ungefär 50% av kreditmarknaden som låg i bankerna. Idag är det 20-25%. Och frågan är det en medveten åtstramning för bankerna som statsmakterna gör idag? Vad vill du svara på det? Nej, tvärtom som jag sa. Vi har alltså minskat den reglering som har funnits på bankerna tidigare. Vi tycker också att bankerna är det naturliga instrumentet för utlåning och för att förmedla inlåning och utlåning mellan människor och mellan företag. Men om du tycker det då, om ni som politiker tycker det, varför är det den här frågan som Bolön har då, att bankerna faktiskt skulle få ta hand om mera, att inte överlåta så mycket till finansinstituten som måste täcka andra kostnader och alltså få dubbla räntor till människor? Ja, det är så att bankerna får expandera. De får dels av inamorteringar varje år på de lån som finns. Och dessutom en viss expansion, även om den är ganska liten. Men det här hänger alltså samman med att vi kan inte leva på lån i det här landet. Och därför så känns det för människor som har kanske kommit i små ekonomiska omständigheter, fått sin köpkraft minskad. Då händer alltså detta att många vill låna mera pengar för att kompensera då att man har fått sin reallön sjunken. Och det är någonting som inte kan lösa genom att bara släppa då låneverksamheten fri, därför att då innebär det bara att inflationen ökar. Mm, det är ju skälet, men inflationen ökar väl lika mycket om man går till såna här helsvarta bolag ute i gränstrakterna eller till och med om man får låna pengar i de här etablerade finansinstituten men med dubbla räntor. Ja, självfallet. Men man får väl säga också att det finns naturligtvis en spärr här. Jag menar, det är naturligt att gå till banken och tycka att också en ränta på 17% är ganska saftig den också, va? Går man och vet att man får betala 25-30%, det kanske mera, då är naturligtvis det en avhållande faktor. Vi kommer aldrig att kunna reglera alla möjligheter till att låna pengar ut på marknaden till mycket, mycket höga räntor. Men vad vi vill göra är ju att
upplysa människor, införa regler som gör att var och en ska få veta hur mycket det här kostar. Och därmed naturligtvis i annat än i yttersta nödfall avhålla sig från att ta sådana lån. Boran, vad är det för folk som kommer till dig? Du är, vad jag förstår, privatlånechef, va? Mm, på har mycket bank, kontakt med människor som är i lånebehov. Ja, alltså det är högst vanliga arbetare i Göteborg, tjänstemän. Och jag kan bara säga som ett exempel, vi har innan nu den här, för det som du pratar om är ju 2% som vi får höja vår lånestock det här året. Alltså ganska lite pengar. Och vi har sen för den här spärren infördes lånat ut i små kredit 30 000 kronor ungefär 400 miljoner i Göteborg. Varav 25% var just att lösa sådana här krediter som man hade bekymmer med ifrån finansbolag. Till högst vanliga löntagare. Och nu har vi inte en chans att göra det. Och jag menar, det är vår uppgift i samhället, tycker jag, att göra det. De lån som ni har då, de ligger runt 15-17% ungefär. Ja, de man pratar nu ligger på 15,5-16%, ja. Ja. Men om, när du nu då, är ni nu i taket där, för att säga? Ja, visst. Vi balanserar på det här taket och vi försöker hitta vägar för våra kunder. Och det är klart, jag vill med säga så här, att det är självklart att vi banker har varit mycket mer alerta här och hittat nya vägar. Och jag skulle önska att de som imorgon tänker gå åt en sån här låneförmedlare som vi har hört om tidigare, att de gick till sin bank först, fick ett gott ekonomiskt råd. Vi har byggt upp bra ekonomiska rådgivare och kan hjälpa istället. Men vad hjälper det om du inte har några pengar att låna ut? Då måste du ju skicka dem till dem. Menar att då ska vi också upphöra med regleringen och så får vi ta hand om det. Och så reglerar vi bort det här andra avarterna, tycker jag. Ligger inte någonting i att om man istället för att tvinga människor att låna dubbelt så dyra lån när de ändå tydligen behöver dem, så skulle ni ge bankerna en chans att, så att, säga, att fullfölja sina uppgifter. De kan ju det här jobbet. Ja visst, men vi har precis samma intention. Vi vill att bankerna ska vara de reguljära förmedlingsorganen för kredit. Men om du vill det, och ni vill det i departement, varför ger ni inte Riksbanken andra direktiv? Nej, men Riksbanken måste ju också se till att inte vi kommer i en situation där utlåningen sväller över alla breddar. Och där spelar naturligtvis också bankerna en viktig roll. Liksom vi reglerar ju också finansbolagen. De får heller inte expandera i snabbare takt än vad bankerna gör. Men de här 20 miljarderna som svenska konsumenter, människor som behöver... vi hade ett exempel här. Du är en av dem som behövde låna av de här pengarna. Så att säga. De pengarna finns ju där ändå och spär på inflationen i alla fall. Men den låntagaren får betala... nästintill ockerräntor. Men om det vore så att vi hade, alltså de här 20 miljarderna, det inkluderar de finansbolag som också får begränsningar i sin möjlighet att låna ut i nuvarande situation. Jag tror inte att den här, ska säga, riktigt grå eller svarta lånemarknaden med privatlån har alls den omfattningen. Men det är naturligtvis oerhört smärtsam för människor som hamnar i den situationen. Ja, men även de grå, så att säga, även de här 20 miljarderna är ju pengar som rullar i systemet och som påverkar Sveriges finanser. Ja, visst. Och de är gräsligt dyra för privatkonsumenterna. Vad Bolön säger är att låt oss ta hand om dem istället för att pengarna ska samlas i andra högar. Var hamnar de pengarna? Ja, fast det är inte så. Det är så att finansbolagen har en högre ränta beror ju på att bankerna har svårigheter att få tillräckligt med inlåning. Om de får det så är det lättare för dem. Därför att vi sparar lite för lite i det här landet, har gjort under en lång tid. Och det är det som är problemet som har gjort att vi överhuvudtaget behöver en reglering av utlåning på det här sättet. Men jag tycker det är skönt då att vi kunde få hjälp med det här med just sparande som också är viktigt i samhället och som också är svårt, va, med ett bättre sparavdrag och allt detta, att man skulle stödja det och låta också banken ta hand om detta som har med krediter att göra. Och jag tycker den här snutten i ordförande början, jag tycker den var väldigt fin, för att när man gör en reglering så ringer journalisten till mig och säger: Bosse, är det svårt att låna pengar imorgon? Ja, säger jag. Och sen är då kanske Kjell-Olof Fält eller Riksbankschefen på TV på kvällen och sen är det dött i banken nästa dag. Då ser vi alla de här annonserna. Så för den enskilda personen måste detta vara väldigt konstigt. Det finns inga pengar i bankerna, men du kan låna till 30-40% någon annanstans. Ja, det är just det som är huvudproblemet. Det finns i alla fall pengar att låna, men det blir så att den som då i så fall har råd att låna eller den som tvingas, den får betala väldigt dyrt. Ja, det är klart. Men får jag säga också att det är naturligtvis skillnad. Säkert är det väldigt många människor som avhåller sig från att låna pengar om det kostar 40%. Va? Sen får jag säga att vi har ju gjort en hel del saker just för att stimulera sparandet. Vi kommer att öka sparavdraget för
för gifta nästa år. Fördubbla det, och allemansfonderna är ett sånt här inslag också som just är till för att öka sparandet. För om folk sparar och sätter in pengar på banken, då finns det också möjlighet att låna pengar på banken. Varför har inte banker och övriga aktörer på kreditmarknaden samma regler när det gäller då tillsynen, när det gäller avskrivningar, utlåning och etiskt handlande överhuvudtaget? Menar du att finansinstituten så att säga får handla mer oetiskt än vad bankerna tvingas att göra, eller vadå? Ja, lite grann av det. Är de oetiska? Nej, men det är något som heter banketik, och det tror jag allmänheten är väl medveten om, att det finns en viss etik inom... Vill du att man ska skärpa etiken i finansbolagen helt enkelt? Ja, kanske, och de, särskilt de okontrollerade finansbolagen. Mm, vi kanske ska avrunda med att gå tillbaka till just den här ytterkantsverksamheten som ändå ni måste uppleva med både förskräckelse och sorg som politiskt ansvariga. Ja, för att svara på den frågan, att för det första så utreder vi då möjligheten att överhuvudtaget få ett grepp på också den här utlåningsverksamheten, men det är inte så lätt, det ska alla veta. Sen när det gäller finansbolagen så har vi just lämnat ett sådant uppdrag till Konsumentverket att diskutera med finansbolagen om etiska regler. För det är alldeles riktigt att eftersom de finns som reguljära institut på marknaden, så bör de också kunna tillämpa etiska regler som är av motsvarande art som bankerna har och som de har utarbetat under långa perioder genom sin verksamhet. Sen ska jag också säga det innan vi lämnar den här frågan, att vi håller nu på och diskuterar. Vi har lagt ett förslag om en utvidgning av ockerparagrafen. Svårigheten, och det belystes väl i det här programmet, det var just att det är svårt att bevisa att någon har utnyttjat någons trångmål, för man kommer ju själv dit och vill låna pengar och är medveten om vad man gör då. Men vi tycker att de som ägnar sig mera reguljärt åt penningutlåning på det här sättet och då tar mycket, mycket höga räntor, det är en form av ocker. Kan vi förvänta oss att ni inspekterar det här på ett annat sätt, att det blir en skärpning och att den här marknaden ska saneras? Ja, vi har lagt ett lagförslag som innebär just en utvidgning av ocker. Där kan vi få ett svar direkt, ett ja till exempel. Den här verksamheten ska saneras. Ja, om vi får vår vilja fram, ja. Det kan ni väl få när en majoritet. Ja, inte riktigt. Nej, men det där kan få kämpa till. Nu är det så här, förstår du, Bengt, att vi har en programpoet och han har sammanfattat helt egentligen vad det är som gäller. Varsågod. Lystring, se upp alla pigor och drängar. Här är en annons som ska handla om pengar. Just ekonomier som börjar fallera, det verkar att drabba allt mer och allt flera. Om någon i din kista slår i sista nubben, så vänd dig till oss här i bussiga klubben. Här kan du få låna så mycket du vill och sen får du kaffe och kakor därtill. Det är väl rätt bra nu när bankerna nekar. Se, då tar vi över med egna små lekar. Vi spelar finans vi med gråa små slantar. Så vill du vara med, bara heden du pantar. Visst har vi betalt, ja det bör du dig vänta. Vi tar en och annan riksdaler i ränta. Men steget från pankhet till att bli solvent, det kan väl vara värt några 100%. Så snackar de om att vi räkningen sockrar. Ja, en del de har magar att påstå vi ockrar. Det är dyrbart att leva, i det ska ni skita hur vi fixar gråsvarta pengar till vita. Det är typiskt för Sverige att klaga och gnälla. Vi vill vara i fred och få styra och ställa. Det är precis som de vill att få lasset att skälpa. Det är väl för jävligt när blott man vill hjälpa. Ja, så där kan det alltså vara. Och därmed så är det snart dags för en av kvällens stora begivenheter, och du borde väl ändå få tippa, hur går det i matchen? Den här boxningsmatchen ikväll. Ja, nu är det mycket bråttom här. Ja. Kan vi få ett tips? Jag tror att Lillen vinner på poäng. Ja. Han vinner på poäng? Mm. Ja, är det så? Poäng eller något? Han vinner. Han vinner? Ja. Okej, vi säger väl i varje fall att det blir knockout i sjätte ronden. Vem som utfärdar det är väl ändå lite svårt att säga. Svar direkt däremot på tisdagar här i TV1. Välkomna tillbaka med oss nästa tisdag. Nya frågor och nya svar förhoppningsvis.